Ja. Jag spelade M3. Inget boxbord har spelat mest BF3. Det är inte... Sen har jag aldrig spelat någon barn heller. Standing by. Inputs.
6 Så blev det jag som var den sista som dog säkert. Det var det inte så bra, men ja, det får duga. Men hej så länge.